Det som fick mig, gjorde mig stark var att jag vill verkligen göra en förändring i världen för sexuellt utnyttjade barn. Jag vill inte att de ska skämmas. Och det är inte alla som överlever sådana saker som jag har varit med om. Utan många begår självmord och kan aldrig jobba igen. Så att det är för dem jag vill skriva den här boken. Det där var första gången som Elaine berättade om sina upplevelser. Och reaktionerna efteråt och kärleken som strömmade in till Elaine efteråt var enorm. Och en av dem som skrev till oss är Lena Morin. Hon skrev bland annat: vi får inte blunda när barn blir utnyttjade. Jag är själv incestöverlevare och grundare till Next Me. Jag var 12-17 år och min pappa dömdes till fängelse. Jag är så glad att ni belyste den här viktiga frågan på ett bra sätt. Det var en liten del av ditt brev. Välkommen hit, Lena. Tack. Och tack för ditt brev. Det betyder jättemycket för mig och för oss på redaktionen att få det. Om vi börjar från början, vad var det som hände dig? Vad är din historia? Ja, jag är uppvuxen i Dalarna och jag är blev utsatt för övergrepp då, hemma medan från jag var 12-17 år. Jag bodde hemma då, min mamma hade flyttat hemifrån och mina syskon också, så jag var ensam hemma. Och det såg fint utåt, så det var ingen som trodde det jag var med om. Men så jag levde ju två liv då, ett hemma och ett i skolan. Och jag älskar skolan, för det var en fristad för mig. Mm. Men på den tiden så pratade man ju absolut inte om detta. Men det handlar ju dels om att samhället inte vill liksom höra de här historierna. Men det handlar ju också om att barn är så oerhört lojala och också rädda för att berätta. Vad var det som var liksom, hur var det för dig? Ja, dels så visste jag inte så mycket annat. Jag hade ju varit kontrollerad sedan jag var liten. Och jag tror att det är det som är den stora grejen. Vi är så kontrollerade. Så att när själva de sexuella övergreppen börjar, då säger vi inte ens nej knappt. Utan vi är som små soldater. Så jag kände mig som sån. Jag sa aldrig nej till min pappa. Och för mig fanns det inte, han behövde inte låsa in mig. Utan jag vågade ingenting annat. Och jag var ju rädd för min mammas liv helt enkelt, så att jag bara, för han hotade din mamma. Ja, han sa indirekt, så förstod jag att saker kunde hända. Och om, för mig, om du inte gjorde som han ville så kunde vad som helst hända, inte bara med dig utan med de andra som du älskade. Men alltså, du måste ju ha varit så oerhört ensam i det där stora vackra huset utan mamma och utan syskon. Ja, och det är det man är. Eller som jag kände mig väldigt ensam. Och det är för att ingen pratar om det. Och på den tiden pratade jag absolut ingen om detta. Men försökte du någon gång berätta någonting för mamma eller syskon eller för någon på skolan eller någonting? Ja, det hann nog gå 4 år. För att de första 4 åren, medan jag gick högstadiet, så var ingen som pratade om det här. Det var aldrig någon som frågade hur jag mådde. Mm. Och jag vet att så här efteråt att min mamma försökte få socialen och åka ut och kolla hur det var med mig. För att hon visste ju att det fanns misshandel i familjen. Men de tyckte att hon, nej men det är nog ingen fara och du är bara en bitter för du är frånskild och sådär. Mm. Nej, så ingen. När du var 17 år så vet jag, då rymde du hemifrån. Ja, jag fick hjälp. Men vad hände sen efter det? När kunde du börja prata om det? Ja, först så blev det en rättegång. Och det tog ju ungefär 1 år innan den kom till efter anmälan. Mm. Men samtidigt, jag fick ju ingen direkt hjälp att prata. För på den tiden så var det inte, det var inte okej för det här med att gå till en psykolog. Du så gammal är du inte. När du säger så här, på den tiden, det är inte så länge sedan. Nej, jag vet. Det är 80-talet. Men så var det. Och samtidigt så var jag så glad att vara ifrån mitt helvete. Så jag tänkte att men nu börjar ju livet. Jag har längtat efter så mycket. Mm. Och det jag märkte var ju ändå att nu får jag leva som alla andra. Och så körde jag på helt enkelt. Och ganska hårt också. Ja. Alltså du var ju duktig flicka personifierad. Ja, men det är för att man är uppfostrad som en soldat helt enkelt. Så att jag körde ju bara på och gjorde det man skulle och försökte titta på andra hur de gjorde och prestera bättre helt enkelt. För jag var ju jag längtade ju så mycket efter att jag skulle vara okej. Okay, att jag skulle vara en duktig flicka. Och överprestera på det sättet och jobba jättemycket och sa aldrig nej. Utan körde på. Vad hände sen? Det kraschade.
Ja, första gången så kraschade. Min första man dog när jag var 25. Och då var det första kraschen. Jag hette ju uppe sjuka på den tiden. Men jag reste mig från det, för det hade jag ju lärt mig. Man bara klappar ihop sig själv och så kör man vidare. Mm. Och så träffade jag barnens pappa och så fick vi barn. Och man kör på, eller jag är van att bara, nu gör vi det här liksom. Mm. Jag kände hela tiden att det var, att jag skulle ju behöva, jag trodde jag var fri från min bakgrund. För det är man. Men det är lite problematiskt att komma ut och ska försöka leva ett vanligt liv när ingen egentligen talar om varför jag är som jag är. Mm. Men du har ju inte haft någon förebild heller. Alltså, det den familjen som du växte upp i fungerade ju inte, helt enkelt. Nej. Så vad ska man gå på när man har levt och vuxit upp på det sättet? Nej, det är ju så. Men så då kraschade du igen? Ja, när jag hade fått mitt tredje barn så... Jag var nästan 38. Mm. Då gick jag in, då fick jag höra att nej, men Lena, du är utmattningsdeprimerad och har hjärnstress. Mm. Jag trodde jag hade brist på hjärn. Ja. Och så sa hon då, jag sa att nej, men det har inte jag tid med, sa jag. Hur ska jag hinna det? Jag har tre barn och jag ska sköta mitt liv. Och liksom, jag kände att allting bara höll på att rasera. Mm. Men det blev också vändpunkten till någonting mycket, mycket bättre. Ja, det var helt fantastiskt. Jag gick tillbaka till henne och så sa jag, hjälp, vad sa du att jag hade för någonting, sa du. Nej, men kan jag få den hjälpen, sa jag. Och då skickade hon mig till, jag fick en psykolog under flera år och det var helt fantastiskt. En person som för första gången i livet sa, Lena, jag kommer att sitta här och finnas här och lyssna på dig tills du inte vill ha med mig att göra längre. Mm. Och det hade jag aldrig hört förut. Vad var du rädd för, alltså när du inte gick till en psykolog, när du inte pratade med någon om dina upplevelser? Varför gjorde du inte det? Vad var det du var rädd för? För mig så var det... Jag visste egentligen inte det här med... Jag hade liksom inte fått riktigt att man skulle gå till en psykolog. För de sammanhangen jag var i, då behövde man inte det. Utan man bara lämnade gamla bakom sig och så gick vi vidare. Mm. Ja, och då hörde jag det, då gjorde jag det. Mm. Efter att du hade fått prata med en psykolog så startade du också en organisation som jag väldigt gärna vill att du berättar om. För att den tror jag kan göra så stor skillnad för dem som sitter hemma och lyssnar. Mm. Då var det så att jag tänkte till slut att jag var ute och föreläste en del och så tänkte jag att vad ska jag göra av dem som kommer till mig med samma problematik som jag. Jag visste inga andra organisationer då. Jag började kolla upp och till slut förstod jag att jag startade någonting eget. Så för lite mer än 3 år sedan så startade jag Next Me. Och där fokuserar vi på att utbilda. För jag märker att det är väldigt brist på kunskap inom profession eller sådana som jobbar med barn och unga och även om just äldre. Sexuella övergrepp, ja, tänker du då? Ja, om incestfrågan. Incest. Mm. Ja. Som ju är då sexuella övergrepp inom familjen, kan man säga. För att det är så otroligt skamfyllt. Och jag vet ju själv att det är inte mer än 6-7 år sedan som jag bestämde mig för att nej, men nu räcker det. Nu tänker inte jag skämmas längre för det här. Mm. För det har ju ofta varit så här, men Lena, ska du prata om det? Och liksom, kan vi inte... Nej, men, oj, så här, vilka är det som säger det? Är det familj? Är det vänner? Var får du den reaktionen ifrån? Det har varit lite allt möjligt. Alltså på mer längre tillbaka. Idag när jag är väldigt frimodig med det, ja, men då får de ta det liksom att... Ja, men jag skäms inte och jag vill ju stå upp för att barnen och även vuxna som har varit utsatta för detta bara ska känna att nej, men nu räcker det. Ja. Och då startade du Next Me och jag vet att du har, alltså, bortsett ifrån att du hjälper naturligtvis barn och vuxna så hjälper du skolpersonal och förskolpersonal och idrottsföreningar. Alla vuxna människor som vill ta tag i problemet kan vända sig till er. Ja. Så får man verktyg för det. Men du har också ett budskap till beslutsfattare och politiker. Ja, det är ju först och främst att de ska lägga mer resurser på att utbilda till exempel som socialen och vården som ändå är de som kommer först på plats. Och vet man inte då specifikt problematiken i incest, då är det väldigt svårt att veta hur man ska hantera det. Och det är därför jag ser att vi är ute och föreläser just om detta för att få in mer kunskap, för då vågar vi också prata om det. Mm.
och vi vågar säga att att folk inte ska behöva skämmas för att prata om det, och att en lärare eller en annan inom profession kan tänka att ja, men jag känner kanske ett barn blir kränkt om jag frågar. Mm. Men vi tänker ju inte så om det när man frågar, blir du mobbad? Och då känner jag att jag vill inte att man ska tänka att man blir kränkt bara för att man har varit med om incest. Nej, framförallt så blir man väl inte kränkt av att få frågan. Det kränkande är väl att bli utsatt för det. Ja, men det är många som är rädda för det. Ja. Gå in på tv4.se. Under förmiddagen så kommer vi att lägga ut adressen till Next Me. Jag säger det tydligt en gång till ifall man vill börja googla själv redan nu. Där finns information om hur man kan ta tag i den här frågan. Vi har också Jenny Klevbom, vår barn- och ungdomspsykolog, som är på ingång för att svara på era frågor om sexuella övergrepp, våld och missbruk. Vi är strax tillbaka.